bottle fashion. Musiken inspireras av artister som Justin Bieber, Björk, Beatles och Miles Davis. Och låten som vi ska höra nu, den zoomar in på olika vackra saker. Så beskriver de den själva i alla fall. Här är finalist nummer 3, Bristol Fashion med låten Rubicon. Nummer 3. Bristol Fashion Rubicon. Rösta på Bristol Fashion så här. Skriv P4 GBG mellanslag låt 3 och skicka till 72250. Bristol Fashion som består av Anders Wallén, Fredrik Andersson, Jonathan Berglund och idag är det Agge som ersätter Niklas Almén. Blev det rätt, Anders? Det blev väldigt bra och rätt på alla sätt och vis.
Hörru, den här låten så har ni beskrivit som lite flummig och ofokuserad. Men jag vill ändå att du försöker beskriva vad den handlar om. Den handlar om olika vackra skeenden i livet. Och precis som Julius Caesar när han kastade tärningen där, det var ju floden Rubicon. Så att det är en historisk plats. Och den här texten liksom knyter an till den känslan av allvar och tyngd. Precis som våran låt. Hur sant är det som jag sa tidigare, att det viktiga inte för er är att slå igenom, utan att det är själva skapandet av musik? Stämmer det? Stämmer inte alls. Det är det vi andas, lever och... Nej, vi älskar musik. Och det är självklart, alla som håller på med musik har väl någon form av dröm och önskan att slå igenom. Men hantverket är faktiskt i fokus. Och vitt skilda inspirationskällor har ni. Från Justin Bieber till Beatles. Och Justin Bieber har du på din tröja här. Vad gör han som är så bra då? Han är snygg, han är begåvad och han är... Vad behöver man mer om människan? Han har en sån otrolig talang och han spelar inte alls den musik som vi gör. Så det breddar våran input. Varför ska man rösta på Bristol Fashion i P4 nästa dag? Jo, det ska tala om. Det är för att varje ton och varje slag som ni har hört här nu har vi hamrat med kärlek just för er lyssnare och publik här. Tack för det, Anders Wallén från Bristol Fashion. Vi ska strax gå vidare här i